är det för dag idag? Ja, vad är det för dag idag? Ja, det är ingen vanlig dag, för det är torsdagen när vi ska få reda på vår barns kön. Hurra, hurra, hurra. God morgon. Välkommen tillbaka till en ny vlogg. Som ni hörde, det är torsdag morgon. Jag håller på att fixa ordning mig. Det är faktiskt en jätterolig helg det här, eller en vecka, slutet på veckan. För nu idag ska jag nämligen på IKEA köksplaneringsmöte. Jag ska alltså köpa hem alla stommar och allting. Jag hoppas verkligen att vi kan få det levererat i helgen. Det skulle ju vara magiskt. Sen kommer även elektrikern nu här på morgonen och installera poolen. Kul! Men sen, klockan 2 idag, ska jag åka på ultraljud, på rutinultraljud. Och få reda också på könet på bebisen. Och jag tror ju, alltså med 95% att det är en pojke. Medan Fredrik är helt 100% en tjej. Så det här är ju jättespännande. Så jag tänker, för Fredrik får inte följa med på ultraljudet på grund av corona. Så jag tänker att vi kommer att skriva på en lapp. Och sen göra någonting roligt utav det. Faktiskt var det så att vi skulle ha ett gender reveal party nu här i helgen. Men på grund av corona så har vi fått lov att ställa in det. Skittråkigt. Jag känner mig ändå ganska fräsch idag för att jag smörjde in mig med lite brunt sol här igår innan jag gick och la mig. Så skönt. Man känner sig alltid lite piggare. Så som sagt, i ordning lite frukost till hela familjen. Och bara sätta igång den här vloggen. Dagens look. Älskar den här gröna färgen. Jag älskar looken, jag älskar att den är lite oversized, lite kroppad. Och har jag mina skintights på mig från Sanna Alexandra. Älskar dem också. Och här har vi dagens bula. Nu kommer snart elektrikern. Fredrik har kört grabbarna till förskolan. Och jag skulle hjälpa han med någonting tror jag. Toppen, vi hörs sen då. Ja. Hejdå. Fan vad mysigt om poolen liksom blir installerad nu innan påsk. Jättemysigt ju. Klockan är 9:20. Jag har planeringsmötet 9:15. Så det passar perfekt för jag ska åka till IKEA i Barkarby. Det var de enda som hade tid. Så desinfektionsmedlet är packat. Nej gud. Vilken tur att jag kollar nu. Har jag med mig lappen? Oh, lappen. Med beställningen. Borsche, eftersom det är väldigt många. Det är klar. Let's roll, bitches! Lite käk till oss, till mig och tjejerna på salongen. Jag är ju klar på IKEA nu. Det gick bra förutom att det var tre högskott som inte fanns på
på centrallagret. Vilket sög. Men annars gick det hur bra som helst. Nu, jag ska inte på ultraljud förrän klockan 2. Så jag tänkte nu att jag åker till salongen. Och käka lite där. Och käka lite lunch med dem. Trevligt! Godaste. Nu är det dags. Ultraljudet. Här, mina damer och herrar, ligger vet du, könet på våran bebis i magen. Så jävla spännande. Jag tror ju verkligen att det är en pojke. Hon var så rolig. Eftersom inte Fredrik fick hänga med, så sa jag det. Bara, kan inte du skriva på en lapp vad det blir för kön? Eller vad det blir för kön? Hon bara, jo, självklart. Så här, jag bara titta bort. När jag är där och kollar. Jag bara, okej, perfekt. Och så... Hon bara, men nu kan du titta bort. Jag bara, jag blundar. Jag typ var så jävla sömnig när jag var där. Och då sa hon det. Hon bara, ja, då vet jag. Alltså typ så här. En sekund efter. Så visste hon vad det var för kön. Klockan börjar närma sig 3. Jag går så hem och hämta grabbsen. Och sen kommer faktiskt Sofia över ikväll. Ska hjälpa henne med hennes hår. Har inte hunnit tag i henne någon gång på... Hon har praktik nu, det är min kusin. Och jag har inga kvällstider på salongen. Så då hjälper jag henne hemma. Så det blir mysigt. Men hej! Vad ska ni få för lyxkäk idag då? Färsk potatis med vad heter det? Köttbullar och brunsås. Vad gott! Vad är det? Är det Sofie? Kolla! Mamma då? Vad har du Sofie? Anton? Jag vet inte. Anton är hemma tror jag. Hej Sofie. Sofie. Hej Sofie. Hej Sofie. Doktorkaka. Ja, kolla. Kolla ute. Kolla ute. Det är så storm så det har varit strömavbrott. Precis lagt klart färg på Sofie och vi har fått tillbaka strömmen och Fredrik har kommit med lite käk. Och tydligen så hade Max här blivit drabbade. Så vi fick rabattcheckar där. För tanken var att han skulle köpa det från första början. Så någon rabattcheck här på våran Lennar grill och wok, för det tog lång tid tydligen. Lite sådär fräsch som du ville ha. Ja, det här såg skitfräscht ut. Kycklingspett med pommes och sallad. Mm. Klockan börjar närma sig 9-10 någonting. Och Sofie är inte klar än. Hon har hållit på att hjälpa oss med ballongen och så inför imorgon. Så nu bara få en god natt sömn så vi kan vakna tidigt imorgon bitti. Så vi får reda könet på våran bebis. Könsfest. Det här suger. Vi ses imorgon. Värsta jag vet alltså. Jag har precis dukat fram frukost. Vi ska snart bringa ballongen. Okej, du tror? Garanterat att det är en liten tjej. Jag är 95% säker. Nej! Banan! Vad slår vi av dem då? Tusen spänn. Nej. Banan? Jag är så jävla nervös. Jag vet inte vad ska ta vägen. Hej bebis. Grabbar, är ni med? Och se om ni ska få en lilla syster eller en lillebror. Titta. Syster. Titta. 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 Titta.
Syster, okej. Okay. Ska pappa fixa en syster? Mm. Okay. Ska jag fixa en lillebror? Mm. Vad tror ni att det är? Titta. Björnen. Björnen. Tror du att det är det? Björnen. Ska vi köra då? Ja, det är björnen. Vi blått eller rosa kommer det bli. Okej, okay, kolla nu grabbar. Är ni beredda? Ett, två, tre. Vad var det jag sa? Vad hände? Mamma. Nej, men fattar ni det här eller? Det är alltså lite tjej i min mage. Åh, herregud, jag kan inte hantera det. Alltså jag kan inte hantera det. Ska ni få en lilla syster? Va? Ska du få en lilla syster? Lilla syster. Ja, nu ska jag börja klä på dem här och skjutsa dem till förskolan. Åh, gud alltså. Ni följare kommer att få vänta tills på söndag för att se det här. Men alla mina vänner, familj, allt så har vi skickat runt filmen när vi spräcker ballongen. Åh jävlar. Jag är så törstig så jag tog med lite bubbelvatten. Det är fredag idag. Så jag brukar egentligen jobba på salongen. Men jag använder mig ett av våra företag som jag använder mig utav lösår. Levererar från Norge, och de har inte levererat mitt hår som jag skulle ha idag till min kund. Jag skulle ha en riktigt lång behandling på 5 timmar. Så jag har tyvärr fått ändra henne till nästa vecka. Vilket då betyder att jag ska få fixa mitt egna hår samtidigt som jag sitter och jobbar vid datorn. För det, alltså jag har så mycket datorjobb att göra. Så det var typ turen i oturen att det här hände. Men samtidigt ska jag få håret fixat av Amanda, min bästis. Sån jävla lyxfredag, verkligen. Men datorn är med, snacks är med, vatten är med. Åka dit och sätta mig och jobba och få bli fabulous. Som ni vet har jag haft en hårkris här i någon månad. Förhoppningsvis kan vi kanske lösa den idag. You've heard it all before. Honest but I know. Left these years ago. I was young and I'm old. Still care for the void, oh. We don't need the past in our lives for tomorrow. Never see the end of the night filled with sorrow. What do we do to love? What do we do to love? What do we do to love? When everything's said and done. What do we do to love? What do we do to love? What do we do to love? When everything's said and done. What do we do to love? Nej men hallå, känner ni igen den här mamman? Lite ljusare, vill ha in lite low light så jag fick in lite mer randig känsla som jag vill ha. Och så en lite mörkare botten. Så nöjd. Amanda, you're the best. Nu ska vi åka och plocka upp barnen. Gud vad kissnöd det är, jag kanske borde ha kissat innan, känner jag nu. Där kan man börja bada här i då. Hjälper du till med Mattias och Neka? Ja. Bästa självlederna. Ja.
Nu har jag och grabbarna gått in från poolbyggandet. Eller de håller på att fixa med poolen där ute. Och vi ska faktiskt ta och prata om Twist Shake. För den här delen av vloggen är i samarbete med Twist Shake. Och ni som har följt mig länge vet att jag har använt Twist Shake så länge jag har haft grabbarna i alla fall. Väldigt, väldigt länge. Och det är era favoritbestick. Appis. Ja. Era favoritappisar, ja. Vi har som sagt använt Twist Shake så länge jag kan minnas. Så länge grabbarna har funnits i liv, liksom. Och med min rabattkod får ni hela 55% rabatt med Mimmi Hoglin 55. Jag skriver den här också så att den blir rätt. Och jag vill visa er både lite nyheter men även också lite gamla godingar. Till exempel Straw Cup. Den är så himla härlig. Nu, alltså grabbarna är ju så... Lorenz? Nej. Vart var vi någonstans? Han... Lorenz hädde ner kameran. Grabbarna är så pass stora nu så att de dricker ju vanligt glas och så. Men den här har varit så himla stor hjälp. Där vi har blandat saft eller vatten. Någonting svalkande för dem. Så har det varit så himla himla bra för dem att dricka ur. För man behöver liksom inte upp och ner med den. Utan man kan bara suga den stående. Den här gillar ju du. Mamma. Ja. Sen har vi deras vanliga antikolikflaskor. Och det här är ju någonting vi kommer använda när lilla syster kommer. Så sjukt att se en lilla syster. Vad är det här då? Ja, jag sitter på. Är du törstig? Ja. Ja, men vänta, jag kan hjälpa dig fylla. Älskling. Älskling, den är tom. Jag måste. De gillar dem jättemycket. Som sagt, de kommer vi använda oss av när lilla syster kommer. Sen har vi ju era favoritnappisar. De enda grabbarna tar. Deras nappar som kommer i två pack. De här är verkligen så himla himla bra. De är så här luftiga, extra airflow for sensitive skin. Vi har aldrig märkt av att de någonsin har fått något utslag av nappar eller någonting. De är verkligen så himla himla bra. Så passa på nu och handla när det är 55% rabatt. Sen är det här någonting helt nytt för mig faktiskt. Eller för mig, för Twist Shake tror jag. Det är ice packs som kommer i 5 pack. Det är ju såna här kylklappar som du kan lägga i frysen för att kunna hålla din mat kyld längre. Och när vi ändå är inne på det så har Twist Shake kommit med en kylväska. Den här kommer ju vara räddningen i sommar. Vare sig man sitter ute på verandan och kanske vill ha lite kall dryck eller någonting med sig och kan inte springa ut och in. Kommer med en liten logga här. Grå, fin, enkel. Sen är det också ett lock här ovanpå så man kanske kan ha lite mindre grejer. Kanske något kex och sånt. Sen har vi ju Twist Shake tallrikar med tillhörande lock. Och de här funkar ju även att sätta på de här Twist Shake mätten som ni säkert har sett 100 gånger. Jag tänker inte visa er idag för att vi använder dem faktiskt inte nu längre. Utan vi använder oss bara utav de här ultimata portions... tallrikarna. Jag tycker de här är perfekt portion för grabbarna både till middag, lunch och till frukost. Och som sagt, de kommer med ett lock så äter de inte upp så kan man faktiskt spara maten och värma upp det dagen efter. Sen kommer vi till min absoluta favorit och det är deras skötväska. Den här skötväskan, alltså den är så bra. För den är ganska stel, som ni kan se. Och när man har grejer i den, det ska vi se. Så ser det liksom ut som här. Man kan liksom öppna upp den och den stannar så. Det tycker jag är så himla himla skönt. Så vi får både plats med tallrikar, flaskor, nappar, blöjor, puder, näsdukar. De har liksom små små fack här på sidorna. Och så har de även ett större fack här. Ja, det är verkligen ultimata skötväskan. Plus att sån här får man med också. Ching ching pad. Som är så himla bra när man är på offentliga toaletter. Nu ska ni få se någonting helt nytt från Twist Shake. Alltså jag hade ingen aning om att de skulle lansera det här. Och det känns bara så roligt att få visa er detta. Är ni beredd? Ta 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 ta! Nej, men alltså.
alltså hur fin är denna? Och hur bra passar den in i våran inredning? Alltså den här vagnen är så himla fin. Så här ser den ut lite närmare. Jag ska visa er. Alltså det är som att det är typ ett linnetyg. Alltså den är så delikat. Delikat är typ ultimataste ordet för det här. Perfekt sittläge för barnen. Den här är även justerbar. Med två små spärrar så här. Så den kan både sitta och ha bena eller fötterna här nere. Och du kan även ha den liksom liggande. Så att den ligger mycket bättre när liggläget är nere. Så fullt liggläge. Jag skulle säga att det här är ultimataste resevagnen. Även fast det inte funkar just nu, tyvärr. Jag hade ju så gärna att vi hade haft med oss de här till Spanien. När vi ska åka dit. Eller när vi skulle åka dit. Men nu är det ju tyvärr avbokat. Men alltså snälla, hur fin är den här vagnen? Den är så extremt lätt styrd alltså. För det tycker jag är väldigt viktigt med en vagn. Att den är lätt styrd. Att man kan bara så här styra med en hand. När det är väldigt lätt att montera ihop också. Man bara trycker på den här. Så. Så här som en bärgrej här. Så kan bära vagnen. Så himla smidig. Jag är så taggad att börja använda den här när lillan kommer. Det känns som att börja använda den på killarna nu så kommer de förstöra den. Så jag ska även visa er lite tillbehör man kan ha till den här vagnen. Det första jag vill visa är den här väldigt enkla mugghållaren som är perfekt att ha en flaska i eller en kaffemuggen för dig själv. Den är också superenkel att få bort. Om man ska in i trånga utrymmen eller någonting. Nästa grej. Den här, alltså mobilhållare. Nej men gud, hur smidigt när man är ute på promenad. Man kanske måste stanna och svara på ett mail. Eller inte vet jag, man vill bara hålla utkik på mobilen. Så himla smidigt verkligen. Sen har vi ett jättefint matchande myggnät till den här vagnen. Som har exakt samma detaljer som är på vagnen. I den här linnetyget. Åka mamma med. Men vill du åka mammas bilen? Kom med älskling. Kom cooling. Oj, mammas plånbok. Oj. Ta den. Kom. Jag tar den. Hej, jag och Leo ska åka och handla lite Max-käk idag. Leo, nu tog vi inte de där rabattkupongerna. Men tusen. Nej, mamma. Inte åtta. Nu startar jag. Wow. Vill du ha kyckling? Ja, kyckling. Oj, jag älskar den här. Och den minnen. Krisinformation.se. Leo. Hej bubis. Ja. Hej. Hej mamma. God morgon bubis. Morgon. Mamma, god morgon bubis. God morgon. Gud. Fick precis en matleverans. God morgon i alla fall. Ska bara sätta in den här kylen. Det är i alla fall lördag morgon hemma hos oss. Fredrik håller på att fixa med pooltaket här. För jag ska så här isolera det. Och sen kommer även Mattias hit och han ska byta till sommardäck så Fredrik ska hjälpa honom med det. Och annars är det bara en röjig lördag, som vanligt hemma hos oss. Nu har vi precis käkat lunch, det blev korv. Så himla enkelt på helgen och bara ställa sig och grilla lite korv. Nu ska grabbarna sova lite och jag ska passa på att sätta mig i datorn och redigera. Och dammsuga samtidigt. Och jag tänkte bara avsluta den här vloggen. Sen vill jag också bara påminna om min rabattkod hos Twishake som är MimiHoglin55. Som ger er 55% rabatt. Så himla bra. Och, alltså, hur sjukt är det att vi ska få en tjej
kan ni snälla kommentera någonting fint och likea den här videon. Skulle jag bli så himla glad. Ta hand om er så ses vi igen nästa gång jag uppdaterar. Puss!